Så, säg här, hej Erik, hej YouTube. Tja. Så. Så, vi filmar det. Mm, det gör vi. Så, vad gör vi här? Ja, vi har byggt rum på Survivor Island. Ja. Vad fan? Vad ska man säga? Du försöker göra din YouTube-sak, ja. Försöker bara prata normalt med fan. Jag ska lägga en fackla här. Men, vad fan? Ska jag... Här, vi ser den här kobben där. Där. Ja, där. Vad bra, okay. Så. Tittar han fortfarande idag? Ja. Ja. Ska du klippa? Bara, gör om. Okej. Okay.